Hej allihop! Strålande kul att vara här den här sköna eftermiddagen, eller lunch, den här dagen. Vi ska fortsätta med en låt som jag sjöng tillsammans med en sanslöst snygg Puerto Rican som heter Ricky Martin, som heter Private Emotion. Frågan här, Alexander Lundström frågar just hur det var att samarbeta med Ricky Martin. Han var, eller är, en underbar person. Väldigt givmild, lågmäld, närvarande, bara en massa så här positiva superlativ. Det finns inget av det här divalater, jobbig, egoistisk, allt det där finns inte i hans kropp.
20 år har gått sedan debuten i alla fall. Så mycket klart. Jag bara, nej. Vad sa du? Inte tre. Hur mycket har det hänt? Jag tänkte vad, hur känns det? Alltså, ja, det 20 år är ju... Jag förstår inte att det har gått. Det är ju längsta jobb jag har haft, så tänker jag. Men det är ändå samtidigt, så 20 år är ju inte... I det stora hela så är det ju inte jättelångt. Nej, det är så. Det är liksom lite så att det är, ja, 20, men vi kör 20 till. Det är bra det. Nu ska du fira i varje fall, och du firar med att komma med en ny platta. Mm. Med nytt material. Exakt. Som jag vet att du har jobbat fram, till exempel med Ebbot. Ja. Vi har känt varandra ett tag och gjort mycket live-spelningar ihop. Och ifrån de här live-spelningarna så har vi hittat fram till att det här skulle vara kul att utveckla till någonting mer. Så att tillsammans med Ulrik som är här och spelar bas idag så har vi skapat en första singel som heter Blame It on the Shadows. Och ifrån det så ska det då bli en hel platta, och den kommer att komma framåt i december. Ebbot från Soundtrack of Our Lives, ska vi säga. Yes. Känd från det. Och vi får väl höra något smakprov nu från det nya. Absolut. Jag har ju redan börjat att demolera vår låtlista. Så vi kan väl få... Ska vi köra Shadows direkt? Ja, kör på den. Vill du höra en ny låt? Ja, vi kör. Nej, jag får musikplats senare. Vi kör Shadows.